Efter 12 händelserika säsonger samlas nu fruarna igen. Varför har du rätten att säga precis vad som helst? Jag gör ingen illa. Men är du helt delusional eller? Ingen kallar någon, no matter what, för fel. Ja, du vill inte ärla om du kallar mig en avdankad porrstjärna. Jag ska ge dig en kram för jag vill att vi ska vara vänner. Svenska Hollywoodfruar, den stora återträffen, tisdag 21.00 på TV3, via Free och via Play.